Mitt namn är Rebecca Lemoine och jag ser fram emot en dag som är instiftad av FN och firas internationellt. I Sverige uppmärksammad mest ideellt. Det är den biologiska mångfaldens dag. En naturens högtid som borde firas i goda vänners lag. Men vad är egentligen biologisk mångfald och vad spelar den för roll? Och vad kan vi göra för att få bättre koll? Det är sånt som jag brinner för att förklara. Så, samla gärna ihop en intresserad skara. För nu åker jag ut på föreläsningsturné, hem till er föreningslokal eller till ett café. För att informera, peppa och engagera. Så att vi alla känner att vi kan agera.